På 15- och 1600-talen reste dansmästare runt bland hoven och de finare familjerna för att lära ut det allra senaste inom dansen. En del av de här beskrivningarna finns bevarade, liksom om man har riktig tur, även noterna till musiken som hörde till. Det var väldigt viktigt att kunna dansa och föra sig väl. Och till och med på universiteten, där enbart män fick studera, så fanns dans som ett av ämnena, liksom till exempel fäktning. Det finns särskilda svärdsdanser, men idag ska vi inte använda svärd, utan istället en ros. Vi ska nämligen dansa en dans som heter Ballo del Fiore, blommans dans, av den italienske dansmästaren Fabrizio Caruso. Det här är egentligen en pardans med ganska intrikata mönster som man dansar, men jag har förenklat den väldigt mycket idag. Och vi ska lära oss 4 olika steg. Det som är viktigt att tänka på, oavsett vad man har för klädsel, rak i ryggen, ha en snygg hållning och se så stilig ut du bara kan. Då tänkte jag att vi ska prova med lite steg. En dans både inleds och avslutas med en hälsning, en reverens, reverenza. Då tar man vänster fot, drar bak, böjer på knäna, drar åt sig benet igen, upp på tå och ner. Bak och så upp och ner. Därefter kommer continenza. Steg åt vänster, upp och ner. Höger, foten efter, upp och ner. Man tar sig runt i rummet med seguiti ordinari, som är upp, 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 ner. Upp, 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 ner. Upp, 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 ner. Upp, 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 ner. 4 gånger. Scorzi kommer sen. Och här vill jag bara önska alla lycka till. För att här är det meningen att det ska se ut som att man svävar fram över golvet. Man tar små, små steg så fort man bara kan. Så nu ska vi prova det här med musik.